Starten lopp två går om 3 minuter. Ett, två, kör! Invändigt nummer ett, Vikens Trader. Här kommer tre, Love You Key, som tar hand om täten utifrån 6 Lucky Stone. Längre ut också nummer 7, Max Håleryd. Galopp däremot för nummer 13, AS Abbe. Vi har även haft markförlust för nummer 11, Naro Gaip. 3 Love You Key är som är i täten. Upp på utsidan kommer 7 Max Håleryd, som är på väg att ta över täten. Ny ledare ut på första långsidan, nummer 7 Max Håleryd, som leder upp till 500 meters passering. Halvvarvet på kilometertiden är 16,6. 3 Love You Key följer det bakom som tvåa, som tredje nummer 1 Vikens Trader. Som fjärde nummer 5, Ryden Memphis. Där bakom 6, Lucky Stone. Liten lucka sedan till de som följer där bakom. Splittrat fält här med 1300 meter kvar. Vi har en bit ner i andra spår. 4, Hazel Star. Följt av nummer 8, Lolie Roxa. 7, Max Håleryd leder upp till 1000 meters passering. Varvet där på tiden är 15,5. Har varvet kvar till mål längre ner i spåren 15, det sa vi det. Följt av 2 Gigantica, 10 Light My Dreams, 9 Jean d'Arc Boko. Men det är 2 hästar, en bra bit för de övriga. Längst fram 7 Max Håleryd, som dundrar på någon längd, följt av nummer 3 Love You Key. Som provar att hänga på det bakom när vi ska ut på den bortre långsidan. Det är jättelucka ner till tredje hästen, ett Vikens Trader. 7 Max Håleryd, dryga längden till nummer 3 Love You Key. 1500 meter på en snabba, en 14,9. 7 Max Håleryd leder, 3 Love You Key finns där bakom. Det är en mycket stor lucka ner till nummer 15, det sa vi det. Som går bra där nere, men har en bra bit fram till tätduon. 7 Max Håleryd, som har eldat på det framme, följt av nummer 3 Love You Key. Vi har nummer 15, det sa vi det, som provar. Men allt jämt nummer 7 Max Håleryd, som leder 3 Love You Key. Här kommer även nummer 15, det sa vi det. Och närmar sig här med 100 kvar, med det 7 Max Håleryd med grepp. 15, det sa vi det, har gått en stark slutrunda, men där framme 7 Max Håleryd. Resultat från lopp 2, där seger nummer 7 Max Håleryd, tränad, kör.